Leder du, Robin? Jajamän. Det är bra. Håller du i det hela dagen? Ja, det är tveksamt. Robin Gunnarsson, han är först i världshistorien att ta sig upp från den här backen om han klarar det. Men det har vi inte sett ännu. Men han kämpar tappert. Han har möjlighet att fråga om hjälp. Men det har han inte bett om ännu. Vi får se om han klarar sig. Kan ta upp så eller så. Nu är det nära. Jag tror både föraren och motorcykeln är varma. Det här är nog det bland det svåraste idag. Eller det är nog det svåraste. Men Robin klarar det själv faktiskt. Med bakhjulet där. Thank you.
Hur fan, vilken kämpe du är! Svider det i ryggen nu? Svider det i ryggen? Hur känns det? Fy fan! Bara åka på där. Är det ner och vända? Ja, runda där bandet så. Och sen upp där. Går det bra? Ja. Går det bra? Ja. Blir du trött? Ja. Ja, är det hårt? Nej, inte jättebra. Nej. Men man blir jävla trött i det. Ja. Oh,
Sen är det upp höger! Upp här! Här kommer Robin Gunnarsson. Han har svårt att följa banden. Det är andra gången jag får peka honom till rätta. Det kanske är upp där här. Kanske jag som har bandat dåligt, men det verkar vara Robin som kör fel. Det gick bra. Det gick bra, ja. Ja. Det går att åka högerspår där också, det ser ni. Jag tror högerspåret är bättre. Vart ett jävla spår. Ja, det vill ha. Ja. Kom du här nerifrån eller? Nej. Ja. Ja, bra!
det sista hojen eller? För den har två kvar. Ja. Lite liten då. Den där är släpp och så här liksom. Ta bort den. Det är inget kvar. Precis, får det bli så här etappvis. Ja. Och så runt den här och sen vidare. Här går det upp dit. Vänta. Du måste framför den där så. Bara kör lite grann, så där. Ja, så där gjorde jag med. Jag tror nästan att du kan lägga här. Jag kan nog få dra. Ja, jag tror det. Jag har inte kommit åt start. Nej, men mig lutar ut inte bara. Jaha. Yes, jag ska bara försöka. Tänk på det här. Jag har ingenstans att ta vägen sen. Nej. Så gasa inte iväg bara. Ska vi köra utan gas eller? Ja, nej, det går ju. Så här många. Nu styr det förbi, nu går det att köra.
Ta ett lugnt! Nej, det gick bra. Sten bara. Jag sätter upp bakgrunden lite på vänster och sätter på och bara skicka upp. Här kan man ha. Du är här uppe. Nej. Lite taget. Ja. Thank you.
Trött var igen. Yeah.